Och alla ska vara hjärtligt välkomna. Tech Experience Day är ju, som vi pratar om, inte bara teknik, utan det är möten mellan människor. Så använd den här dagen för att få inspiration och få inspiration mellan er. Prata med varandra, ha en dialog. För ett par år sedan så var det mer fokus på just tekniken, digitaliseringen som sådan, till att nu mer gå in på hur vi ska göra för att digitalisera och göra transformationen säker och framgångsrik. Och det gör vi inte om vi inte lyckas kombinera teknik med människan. Att hitta det här härliga samarbetet gör att vi kommer att lyckas. Förväntningar idag är att ni har en fantastisk line-up utav talare. Kommer hit för att bli inspirerad och få mer information runt digitalisering och vår framtid. Och nu så kommer vi in i den fjärde industriella revolutionen, som just handlar om att förena människa och teknik. Att vi som människa på många sätt smälter samman med tekniken. Nya teknologier, nya sätt att se på utmaningar i framtiden kring sånt som berör vår verksamhet indirekt eller direkt. Exponentiella teknologier är otroligt intressant att se lite grann vad som är på gång. Jag siktar på att bli positivt överraskad. En organisation som vill digitalisera sig måste idag använda någon slags molnplattform. Hitta molnplattformar som du har förtroende för och som har en tillräcklig kompetens i de produkterna. Det blir lite grann en nyckelfaktor för att lyckas. Det handlar om ett samlat angreppssätt på att ta hand om den här stora datamängden, jobba med kvaliteten på den så att vi kan få fram användbara resultat. Så det är dags att börja fokusera på inte bara mjukvaran utan också datat, fokusera på sylten. Långt innan vi har konstruerat färdigt eller byggt en maskin så kan vi visa kunden, så här kommer maskinen se ut, så här kommer den fungera. Och kunden kan ta på sig det här och kliva in i en virtuell värld och se maskinen. Combitech är ganska ny bekantskap för mig, men jag har träffat flera stycken oerhört framstående och kunniga medarbetare från er, så att jag är mycket förväntansfull och imponerad. Vi måste helt enkelt bjuda in en massa människor för att tänka tillsammans med oss. Det är då vi skapar den stora effekten. Medarbetare som är jätteentusiastiska och stolta över det vi bidrar med, både till det svenska samhället och till våra kunder och partner. En häftig dag. Samarbete gör oss bättre, både som individer och som företag och organisationer och även för Sverige totalt sett. Så det är det här med att samarbete, det är otroligt viktigt. Det är varför vi genomför det här med Tech Experience Day.